God morgon. Och välkommen till en ny dag här i Bangladesh, Dhaka i Bangladesh. Nu ska jag se, jag ska ta mig till något som heter The New Town of Bangladesh. Så jag står här utanför mitt hotell, Asian Hotel Resort, och väntar på min Uber som ska ta mig dit. Så i Bangladesh så har jag valt att leva som en kung, verkar det som. Så häng med till den nya delen av Bangladesh. Ja. Får se hur när Uben kommer. Det är ganska god trafik här i denna salen. Good. And you? Sweden. Oh, very nice country. Yes, I speak English. What are you doing now? Yeah, I'm waiting for my taxi. Hello. Kommer till något som heter Gulshan Lake Park. Här i Dhaka, Bangladesh. Jag ska visa, jag har precis blivit avsatt från Uber, men se vad nice. Lite lugnare här. Här är det ju. Fortfarande lite tut, men det är man, får man vänja sig vid. Men jag går väl runt här och ser om det finns något att göra. Sen får vi se, ska jag filma lite. Jag får se vad jag gör. Jag ska gå till shopping mall, köpcenter. För man ska köpa kläder när man är i Bangladesh. För allting vi har på oss, inte allt men mycket, från H&M, Zara, alla de här kända märkena, är ju från Bangladesh. Eller det görs i Bangladesh. Väldigt stor tygproduktion. Så jag ska nog gå och köpa ett par kallingar, en t-shirt och ett par strumpor då. Ska se om jag hittar det. Ja. Men här är vi. Gulshan. Området i Dhaka. Så jag är med på en liten promenad. Ja, vi är fortfarande kvar i parken. Men den här parken, verkligen, man får verkligen känsla av att man är, att man inte är i Bangladesh. Jag vet inte om det är bra eller dåligt, men det var väldigt, det var lugnt här. Efter Indien och Bangladesh så var det ganska skönt att komma in i den här parken. Det var, känns som nästan en frizon. Från allt utan det. Så, ja, men jag fortsätter och går och går. Får se om jag hamnar på någon shopping mall eller något där. I området här som jag är i Gulshan så är det väldigt, väldigt, väldigt internationellt. Här till exempel har vi den kanadensiska skolan. Så jag har sett den italienska ambassaden. Och sen har jag sett nederländska ambassaden också. Så det är en helt annan feeling här. Även om det är en helt annan feeling. Jag vet inte vad man skulle jämföra med, men det är två helt olika världar. Old Dhaka som jag har varit i, och det här kan man säga New Dhaka. Så det är helt annorlunda. Väldigt intressant ändå. Men nu brinner det här borta, tror jag, någonstans. Så ja.
Så vi får se. Ja. Ja, det är... Ja, ja. Hur ser det ut egentligen? Det är ju, ja, som sagt, som jag sagt hela tiden så när jag var här. Det är ju mycket mer modernt. Det är inte lika mycket folk, känns inte som. Det känns som det är mindre folk här. Det är inte alls den här stressen som det var på de andra ställen jag har varit i Dakar. Det har ju varit stressigt som fan. Men ja, nästan som att vara hemma, men är nog inte. Så ja, vi fortsätter. Så, då har vi landat till ett av Asiens största köpcenter. Och jag gick precis över en bro och ja, jag såg väldigt mycket skadade av människor och barn. Så ja, man blev lite... Ja, man tappade musten lite. Eller man blev väldigt... vad säger man, hårt tagen, alltså det var ja, det är så hemskt ut, alltså det går inte att beskriva med ord. Så ja, tappar lite känslan av att filma idag efter det, men vi får se om jag får tillbaka glowet. Man ska kanske se, ja, man, så, men här är vi i alla fall. Där har vi Yamuna Future Park. Så ja. Och här har vi en berg- och dalbana som inte är i bruk. Ja, men let's go. Se om vi får några kläder eller vad. Så, en Lacoste för typ, jag vet inte, 100 spänn. 120 spänn. Och en Hurley, men jag vet inte om de passar. Så ja, så får vi se om jag ska köpa någon av dem. Men det kostar typ inte, det är 50-60 spänn. Men en Lacoste skulle ju vara nice, de är ju svindyra i Sverige. Så ja, vi får se om jag, om magen, det är magen som stör här. Det är XL. Ja. Kanske. Den var ju väldigt luftig. Ja. Lacoste. Han var lite tajt. Får gå ner i vikt i då. Så får nog bli den. Får nog bli den här. Och skit i Lacoste. Ja, så får det bli. Så får det bli. Och nu är det en påse. En t-shirt. Och ett par Calvin Klein-kallingar. Och allt om gick på kanske 120 kronor skulle jag säga. Så ja, det var väl en bra deal. Och de hade ju alla typer av märken. Det är H&M hade de också, Diesel, Adidas. Och jag pratade lite med han som jobbar där. Man fick ju inte filma där inne. Det var, försökte filma lite, men det var inte jättepopulärt. Så, men kläderna kommer dit när det blir för mycket i produktionen, så kan man väl säga överflödet hamnar på den affären. Så får de sälja det billigt i Bangladesh. Så jag menar, en Lacoste t-shirt för typ 120 spänn kanske. Eller inte ens det. Det kostar ju typ, i Sverige kostar ju som typ 1000. Ja. Men den var lite tajt och vit.
hit är inte bra när man ska ut och resa, eller när man är ute och backpackar. Så det här blir nog bra. Ja. Men då har jag kommit till det viktigaste av allt. Och köpcentrumet. Mat, mat. En hel våning full med mat. Så ja, se vad vi kan välja här då. Vi har ju allt möjligt. Så de hade något som heter Masterchef, så kanske ska välja det. Dock så satte du inga där, så ja, vi får se vart det går. Ja. Okej. Thank you. Så jag väntar på en Uber som ska ta mig tillbaka till hotellet. Problemet är bara att de har inte samma siffror som i resten. De har, kolla, krummelurer bara. Så, och i Uber-appen står det ju på, ja, siffror liksom. Så min ska 60, eller 641. Hur ser jag det? Är de där siffrorna? Ja, vi får se om jag kommer. Och om någon anledning så är ju alla Uber-bilar Toyota. Och det här är också en Toyota. Så hur ska jag utskilja min Uber mot allas andras Uber? Blir den bra? Det blir bra. Hello. Hello. How are you, my friend? Ja, så ja, vi får se hur det går. Om jag hittar min Uber eller inte. Tada! Då har jag kommit tillbaka till hotellet, Asian Hotel & Resort. Så ja, det betyder ju egentligen att den här videon den är klar. Jag har ju fått ut det jag ville av den här dagen. Jag var i det lite mer moderna, tacka. Och ja, jag gick och tänkte på om jag har upplevt något så här liknande. Lima i Peru är, det är inte samma, men de har områden som är kaotiska och så har de områden som är såna upscales liksom, som man hittar i Europa, USA. Ja. Så kanske, ja, det är nog det närmaste jag kan komma som jag har varit på. Men ja. Här har vi i alla fall Dhaka. Och jag har spelat in ganska många videos härifrån. Och det kommer att komma mer. Så jag vet egentligen inte vad som händer i nästa video. Det enda jag vet är att jag är fortfarande i Bangladesh. Så det är bara vänta och se hur jag är. Eller vart jag är i Bangladesh. Jag ska ju, jag kanske har varit redan.
Nej, det har jag nog inte. Men vi ses i nästa video. Vad som händer då, det som sagt, det vet jag inte. Men glöm inte att kommentera, likea och följ kanske till och med, så man kanske kan få upp följarskaran lite. Men annars så, det är skoj det här. Så häng med bara i nästa video ifrån Bangladesh. Ciao!